Hej! Nu tror ni säkert att det kommer hända massa sjukt och massa konstigt, men det kommer det inte. Det kommer vara ett tråkigt inlägg det här. Kommer inte hända någonting. Ja, så ni vet. Ha det! I pick to the beat, walking down the street in my new the freak, yeah. This is how I roll, animal print pants out of control. It's Red Bull with the big ass bra, and like Bruce Lee, bro, I got the clout, yeah. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out when I walk in the spot. This is what I see. Looking down and all I see, painted faces fill the places I can't reach. You know that I can use somebody. You know that I can use somebody. Someone like you, and all you know is all you speak. Countless levels of the color on the street. You know that I can use somebody. Det är ju lördag och så. Hälften av mina vänner kommer nog vakna upp med ångest imorgon över att de har gjort någonting och så. Men då vill jag bara säga att alla som vaknar upp med ångest imorgon, som är mina läsare, kan ju bara skriva till mig och prata ifall det är så. För jag gör ju allting för mina läsare liksom. Det har väl inget mer med det. Jag skojar! Viktor, vet du vad Bellman sa när han blev skjuten i pannan? Nej, vadå? Det var nära ögat. Här, vi hörs väl utav för OSG? Eller? Jag är nya färger på två fält. Jag får väl ett par två fält nu. Jaha. Här, vi hörs väl utav för OSG? Eller? Jag är nya färger på två fält. Jag får väl ett par två fält nu. Jaha. Och nu är det lördag. Och jag tänker inte sitta här hela kvällen. Så jag går nu. Jag kommer gå härifrån nu. Och ni får ha en trevlig lördag allesammans. Så hörs vi utav. Massa kärlek. Nej. Tänkte avsluta lite coolt, men... Ja, vad säger man då? Kram och hallå. Skepp och hoj.
Nej, det är bra. Googla på det. Jag måste... Cool avslut. Ja, det fanns. Ja. Vi har... Har du... Skäpp på...